Nervös? Lite grann, det var ett tag sedan sist. Mm-hmm. Det är roligt det här. Ja. Vi måste snabba oss, måste sida om här snabbt för att det är vår tid att köra nu. Så att det är ledsen att sätta här med. Vi måste snabba oss. Ett pass avklarat nu. Första nu på är det 2 månader kanske? Ja, det är det nog för mig faktiskt. Mm-hmm. Det var riktigt roligt. Ja. Verkligen. Kändes så bra ut ändå. Bättre än vad jag väntade mig. Det är skönt. Ja. Banan är fin. Ja, tycker jag. Men även om de inte är helt ordgjorda så är hoppen väldigt bra här. För det är inga sådana här farliga landningar och sånt där som är på vissa ställen. Här kan man hoppa hur långt man vill. Ja. Tjena, vad heter du? Tja, jag heter Tuva Nelson. Hur gammal är du? Jag är 12, men jag ska fylla 13. Hur länge har du kört? Jag har kört sedan jag var 5 år gammal. Härligt du. Vad är det bästa med motocross då? Det bästa med motocross är alla kompisar man har och det roligaste är att köra tävlingen. Är det bästa? Ja. Är det bästa att vinna eller? Ja, bara man har kul så är det. Det är det bästa ju. Ja. Ah, coolt. Vad kör du för cykel då? Jag kör en Yamaha 85. Okej. Okay. Hur känns det på 85 då? För du hade ju bytt där från 65 nästan nyligen. Ja, men det rullar på bra. Nu har jag fått in bra flow. Vi har kört ganska mycket så känns riktigt bra. Okej. Okay. Ja, det ser riktigt bra ut. Så vad är målen för den här säsongen då? Jo, vet du, i USM i rookieklassen så vill jag placera mig på en topp 5. Ja, det låter riktigt jättebra. Vad ligger du totalt nu? Jag ligger 6. Du är grym! Ha? Så jag hoppas på bra tävling sen Huskvarna och Varberg som är de 2 sista så jag kan placera mig bättre. Det låter mycket bra tycker jag. Om man vill kontakta dig, vad heter du på Instagram? Tuva Nelson 701. Ni hörde detta själva. Gå in och följ den coola tjejen. Och med och supporta henne, hennes satsning. Så blir vi superglada. Tack så mycket. Kung. Tack själv. Hela tiden tycker jag. Ja. Jävligt duktig. Extremt duktig.
som har glömt att tanka. Som jag bar innan. Kan du tanka mig en år? Jajamän. Fick jag ju bensinstopp här ute. Den är på dö. Det är en sån här Travis Pastrana räddning, du vet. Nej. Så då är vi klara för idag på Småland-Stena-banan. Superbra bana, preppar, klockrent, super varken var det. Så det var riktigt, riktigt trevligt att vara komma hit. Jättekul att köra lite, det var länge sedan. Men nu blir man sugen på att köra mer. Ja, verkligen. Vi fick en blodad tand. Tackar så mycket för idag. Nu är det faktiskt Fias tur, avslutet. Varför inte du kan säga prenumerera? Prenumerera. Då ska jag säga, glöm inte att prenumerera nere i hörnet där. Högra hörnet. Ja. Och ge oss en tumme upp med så blir jag och Sofia superglada med. Och lämna en kommentar under om ni undrar över någonting. Sen en fråga vad vi tycker om vi köper de fina coola kläderna. Så sätt till bara. Ha det gött. Hej. Och, fel. Vad håller du för fel då? Ja, man gör ju så. Nej. Pussy bar, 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 pussy bar